Da li je sto slobodan? Är bordet ledigt? Är bordet ledigt? Molim vas, želim jelovnik. Kan jag få menyn, tack? Kan jag få menyn, tack? Šta možete preporučiti? Vad kan ni rekommendera? Vad kan ni rekommendera? Rado bih pivo. Jag ska be att få en öl. Jag ska be att få en öl. Rado bih mineralnu vodu. Jag ska be att få en mineralvatten. Jag ska be att få en mineralvatten. Rado bih sok od pomoranđe. Jag ska be att få en apelsinjuice. Jag ska be att få en apelsinjuice. Rado bih kafu. Jag ska be att få en kaffe. Jag ska be att få en kaffe. Rado bih kafu sa mlekom. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Sa šećerom, molim. Med socker, tack. Med socker, tack. Želeo bih čaj. Želela bih čaj. Jag skulle vilja ha en te. Jag skulle vilja ha en te. Želeo bih čaj sa limunom. Želela bih čaj sa limunom. Jag skulle vilja ha en te med citron. Jag skulle vilja ha en te med citron. Želeo bih čaj sa mlekom. Želela bih čaj sa mlekom. Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Imate li cigarette? Har ni cigaretter? Har ni cigaretter? Imate li pepeljaru? Har ni en askkopp? Har ni en askkopp? Imate li upaljač? Har ni eld? Har ni eld? Nedostaje mi viljuška. Jag har ingen gaffel. Jag har ingen gaffel. Nedostaje mi nož. Jag har ingen kniv. Jag har ingen kniv. Nedostaje mi kašika. Jag har ingen sked. Jag har ingen sked.